han är tillbaka. Ni kan ta det lugnt. Vi läste, det var ett riot i förra kommentarsfältet. Och vi förstår, vi vet att ni vill ha Ara. Och nu har vi hittat honom igen. Han var bakom en hylla. Inte jättesvår att hitta, men lite svår. Ja, men det är han som klipper. Emil, Ara, som du ser, det är inte jag som gör det här. Det är Emil som gör det här. Jag tror att Soulstonen finns hos Thor. Mindstonen finns i Visions huvud. Ether, Thor 2, Tesseract, Avengers-filmen. Powerstone, Guardians of the Galaxy-filmen. Men The Soulstone! Vart är Soulstone? Vi är ju YouTube-miljonärer. Pengarna de bara regnar på. När man har så mycket pengar, då måste man göra något med dem. Och Victor och Joel har bestämt sig för att de ska köpa lite länder. Jag ska köpa ett land! Jag ska köpa ett land! Kuri-kuri-dutten! När man köper ett land så måste man ju veta vart det ligger. Därför kommer jag nämna några länder i Europa, för ni vill inte flytta så långt. Men vad har det här med Infinity Stones att göra? Ingenting! Vi ska se vem av mig och Joel som är bäst på länderna i Europa. Och alla ni som sitter där ute bara jag kan det här bättre. Ja, för att det går, ni går i femman när ni har just repeterat det här. Shocker, ni får aldrig användning av den där informationen. De kan det ju bättre för att de är bättre än oss. Vi är obildade, jag är idioter. Vi jobbar ju med YouTube på grund av att vi inte kan någonting annat. Nej, jag kommer säga ett land som ligger i Europa. Joel och Victor har varsin liten pin med sitt ansikte på. De ska sätta ut den på det landet som är rätt land. Ja, precis. Och här har vi då ett skynke så vi inte ska kunna tjuvkika på varandras. Mm. Och det är här längst ner, det är där som där man landar. Okej, okay, så att det inte liksom är mitt. Det är på pillesnoppen här nere. Ja. Vi börjar ganska enkelt. Ja. Jag har valt ut 10 länder. Och det första landet jag vill att ni prickar ut är... Jag kan det inte. Cristiano Ronaldos hemland. Nej, fan vad dålig jag känner mig nu. Jag vart är det någonstans? Portugal. Ja, det är det. Nej, men kom igen, Joel. Portugal kan du? Nej. Oh. Shit, jag kom på att det här var en jävligt dålig idé med tanke på hur dålig jag är. Fan. Fan vad konstigt, inte det här någon slags... Danmark är inte utritat. Nej, Danmark är inte utritat. Sätt ut Portugal bara! Ja, den där kanske. Nej. Den vill inte sitta där för det stämmer ju inte. Ja, men det där kanske är Portugal. Är det ditt slutgiltiga svar? Ja, antar jag. Okej, okay, är du säker? Nej. Victor, du är också säker på ditt val. Jag är väldigt säker på ditt val. Victor och Joel har satt rätt! Vi började ju lätt. Båda tog poäng utan att... Hur var det där lätt? Med Portugal! Ja, vem fan vet vart Portugal ligger? Ja, Victor visste det obviously direkt. Ja, du visste ju obviously också för du satte dig in där och du visste ju att det var Portugal. Jag visste precis vart Portugal var. Okej, vi går vidare till nästa land. Vilket är ett lätt land? Det är Lettland. Har valt två olika länder. Oh, det var exakt de två jag vände. Nej, nej. En av er har rätt. Låt mig inte göra mig till åtlöje. Låt mig inte bli min familjs skam. Den av er som har prickat ut Lettland är... Kom igen. Victor! Nej! Yeah! Yeah! Vilket leder oss till nästa land som är... Tjeckien! Yeah! Yeah! Och jag vet vart Tjeckien ligger. Du är helt säkert? Nej. Jag har ingen aning om Tjeckien. Som sagt, geografimästaren är inte jag. För jag vet att Tjeckien, den ligger typ mitten av allting. Det är det landet, eller kanske där. Joels alternativ är... fel. Viktors gissning är... Jävlar! Jag är faktiskt geografimästare! Jag kommer sätta allt nu. Är du säker på det, Victor? Ja! 3-1 står det nu. Vill du ge nästa land att den ska vara värd dubbla poäng? Även för Joel. Är du så säker på att du kommer sätta rätt? Jo, men jag köper den! Nästa land är... Det kommer... Sverige! Ja! Yeah! Vem kan sätta ut det? Ja!
Man skulle ju kunna sätta pinnen vart som helst på kartan. För vi är ju ändå i Sverige just nu. Sådär ja. Det är fel, aha. Det var vad man sätter på kartan. 2 poäng till Joel, ja! Nej det är så 3-5. Jag är berest, jag har varit i varenda land. Bulgarien. Har inte vi varit i Bulgarien? Vi har varit i Belgien. Ja just det, Belgien och Bulgarien, nästan samma där. Vi kanske ligger bredvid varandra. Gör det? Nej. Ni har gett 2 olika val. Du har läckt den där! Vad är det för land? Jag vet inte vad det är för land. Men det är Bulgarien, Joel! Nej. Nej. Har Victor pickat Bulgarien eller har han bara varit otroligt nära? Victor har... Kom igen. Inte lyckats träffa ut Bulgarien. Men vart är det då? Det är precis ovanför. Jag menar nu, alltså snoppen skulle vara på Bulgarien. Men ibland, så dyrar snoppen fel. Hur många länder har vi kvar? Vi är typ hälften kvar. Vill du göra något annat då? Ja, vi kan prata om Infinity Stone. Jag kan alla Infinity Stones och deras krafter, men jag kan inte vart Bulgarien ligger. Luxemburg. Ja, oh, jag kan Luxemburg! Nej! Är det ett land? Kan man få en... Okej, det är ett ganska litet land. Jag vet inte. Kan du ändra dig, Joel? Ja, jag ändrar lite igen. Fan alltså, Joel. Ja, men jag vet ju inte, men vad ska jag göra? Du hade ju rätt. Victor har rätt. Yes! Poäng till Victor. 6 poäng till Victor, 3 poäng till Joel. Alltså, jag kan länder, det är bara att jag inte kan de här jobbiga länderna. När grundaren till andra världskriget bestämde sig för att starta det kriget. Ja. Så stod han vid en världs Europakarta. Och så pekade han ut ett land. Och bara, det här landet ska bli det första landet jag invaderar. Okay. Vilket land var det? Polen. Men Joel, du var väldigt... hur kom det sig att du kunde det här? Därför att jag tycker om andra... tycker om andra världskriget. Jag har läst på ganska mycket om andra världskriget. Ja. Ni är båda fel. Fan också. Nej det har ni inte, ni har bara rätt. Poäng. Ja! Yes! 4 poäng till Joel, 7 poäng till Victor. Men nu blir det lite svårare. Man skulle kunna säga att ni ska bege er ut på Tunisien. Ja. Alltså vi... Tunisien. Är Tunisien som är i Europa? Är det en lurig fax? Sätt ut Tunisien. Att exponera hur dålig jag är på geografi, det är inte bra. Man verkar olärd. Och det är jag verkligen inte. Det här var som Josa, det var en lurig fax. Tunisien ligger inte i Europa. Nej, men jag... Åh, jag fan också! Det är Afrika. Ja. Det är därför jag bara så här, försökte ta mig så långt ner jag bara kunde. Det är så här. Men vad, jag sa det också! Ingen får poäng. Fan. 4 poäng till Joel och 7 poäng till Victor fortfarande. Hur som helst, ska vi nu gå vidare till näst sista landet. Åh! Oh! Närmast får 1 poäng, sätter man får man 2 poäng. Absolut. Albanien. Pass. Det här är... Victor har fan ingen... Visst har Victor ingen koll på geografi? Han sa precis en politisk har och geografisk. Har du koll på Infinity Stones eller? Ifall inte i Albanien, då vet du, då låter jag fan strå med allt vad han kan. Kolla, kolla, han håller på att ladda upp just nu. Vart du satt den, Johan? Ha! Du satte den där. Den där har jag satt jag på förut ju. Är du också beredd att ta en full punch rakt i ansiktet? Ja, fan. Alltså, jag skulle välkomna det vid det här laget. Okej. Okay. Joel har placerat ut sin pin i Turkiet. Men jag har varit i Turkiet! Victor har placerat ut sin pin i landet. Albanien! Ah! Har rätt! Slå någon Thanos! Ett land till! Jag vill köra mer! Till. Och det här landet är så speciellt att Ara har till och med glömt att rita ut det på kartan. Vart ligger Monaco? Det är så smått att det inte finns. Fan, jag låter den sitta kvar där. Den sitter bra men, där. Men det är ju Turkiet ju! Ja, just det. Jag har varit där förresten. Närmast nu är bara lite. Den som finner närmast här får 1 miljon. Oh shit, 1 miljon poäng, det vill jag ha. Du och jag, Thanos. För att göra dig stressad så kan jag säga så här. Joel ligger ganska bra till. Jag tror jag lägger det här.
Där har man bara tryckt in ett land. Det kan vara här också. Jag lägger två pins. En pin här också. Okej. Okay. En pin här. Okay. Du kan bara sätta en, Viktor. Men okej, då sätter jag den där då! Var har du satt in pin? Åh jävlar! Det är antingen här eller där i så fall. En miljon poäng ska vem... En av er är närmare. Båda är väldigt nära. Och hur mycket står det då? Jag bara the stakes. 4 poäng. 8 poäng. Ja, jag tror det. Så 1 miljon poäng, det är avgörande. Det är avgörande. Ja. Resten försvinner. Ifall jag förlorar nu, jag kommer lacka ur. Mm. Det är inte rätt. Ifall det ligger här, då har jag gjort rätt. Och den kan, jag tror fan det kan vara där. Det kan inte vara. Infinite Gauntlet push! Vinnaren är... Viktor! Oh! Han har placerat ut den nästan exakt. Yeah! Yes! Nästan exakt rätt. Ja, men vad behöver man geografi till överhuvudtaget? Ja, väl, man behöver ju inte ens vara bra på den när det finns GPS. Ifall det är GPS som går sönder. Ja, men det gör den inte. Tänk ifall Thanos kommer och han kör sin EMP stone. Hey, Viktor, det är en film. Ifall jag säger landet The Coin. Finns det landet? Ja. Nej, det gör inte alls det. Nej, jag menar nej. Jag menar nej. Den här videon har nog varit min favoritvideo hittills. Okej. Glöm inte att gilla den här videon om ni tycker den var bra. Och om ni är bättre än oss på geografi. Vilket ni absolut är antagligen. Men ni behöver inte säga det i kommentarerna 100 gånger. Hej då.